Oljan fortsätter upp efter oroligheterna i Mellanöstern. Vi ser även stark orderingång för Sectra som har rapporterat. Och så får vi amerikanska sysselsättningssiffror i eftermiddag. Välkommen till Börsfrukost. Det är fredag den 6 mars och börsen ser ut att vilja öppna uppåt. Och med mig Gabriel Mellqvist och så sitter det även Joe Tracy, aktiemäklare från Handelsbanken. Välkommen. Tack så mycket, det är kul att vara här. Det har varit lite, Trump pratar regimskifte. Hur ska vi tolka det? Ja, men det är så här, det har varit så mycket volatilitet i marknaden idag och idag när jag vaknade, jag kollade vad det har hänt, jag kollade på oljepriset och Trump pratar om regimskiftet och som jag har tänkt hela tiden, Trump har kommit in, det är mycket bombs, in till Iran, men om du ska ta över ett land, du kan läsa bok från Sun Tzu, The Art of War, du måste ha boots on the ground. Så för mig, jag måste säga, jag är lite chockad att SEO-priset kommer ner idag, för regimskiftet, det betyder att US måste accelerera vad de håller på med. Så marknads futures ser vi ska upp, oilpriset kommer ner, så vi får se, kanske folk köper det kan vara bra, men jag tror det kan vara volatile. Nu är det 6-7 dagar in i den här konflikten. Vi såg Venezuela och trodde det skulle bli väldigt snabbt. Allt mer tyder på att det finns en risk för att det blir långvarigt. Det är dåligt för marknaden. Amerikanska börser vände ju ändå upp igår. Vi har sett uppgångar i Asien, men det är fredag. Fredagar gör mig alltid orolig när det är geopolitiskt stök. Risk-off på slutet av handelsdagen. Vi får se hur det slutar. Hur agerar kunderna? Vad säger kunderna idag? Men de här dagarna liksom som är stora. Ja, kunderna är roliga, så vi gick in och vi tittar tillbaka till, vad har hänt om tidigare konflikt? Vi gick tillbaka till Kuwait, vi gick tillbaka till 9/11, vi gick tillbaka och kollade, vad gör marknaden i den här situationen? Och vi ser i rörligheten som kan handla över, vi hade kalkyl 5, 6, 7 dagar. Men idag, jag tycker det är annorlunda för att vi vet inte. Vi vet inte the uncertainty in the market. Vad kan hända? Så att kunderna ska titta på bolagen som är mer stabila, som cashflow, så var väldigt försiktigt just nu. Så jag tror de tappar av lite som winners och kanske, det är därför vi sätter lite de här sämre bolagen som har gått upp lite. Får jag skjuta in en positiv take också? Donald Trump gillar förhandlingar. Nu pratar han om att han ska bestämma vem som är chef i Iran. Det kan vara en klassisk Trump-förhandling att han är nöjd med att inte byta regim utan manipulera eller kontrollera och att vi kan fortfarande få ett snabbare slut än vad vi tror. Det finns en positiv. Ja, the best result kan vi sätta in en regime change som ska förhandla med Trump som säger att vi vill inte ha nuclear weapons, vi vill inte ha några military structure. Jag tror Trump ska säga boom, han drar tillbaka. För egentligen, som jag säger, Trump var elected inte för bomb baby bomb. Han var elected för drill baby drill. Så oilpriset som är key till allt just nu i marknaden. Så när de ser oilpriset som kan stabilisera sig eller komma ner, vi vill inte ha $90 i Brent eller i crude. Vi vill ha en stable oilpris ner, för det är som ett skatt för folket. Så oilpriset måste komma ner. Och bensinpriserna går upp i USA. Texasoljan är över 80 för första gången i ett år, även om det har... Just det här är bränt, men absolut. Även VTI har ju stärkt. Men fortsätt, vad tänkte du säga? Nej, men bränt över 85. Det här är inte bra för Trumps opinionssiffror. Jag tror inte det är bra för marknaden heller. Ja, kommer ihåg, vi har midterm elections om 7-8 månader. Så att det är väldigt viktigt för Trump att det här kan gå snabbt. Så som du säger, det ska vara en fairy tale scenario. Men jag tror vi kan inte live in fairy tales och lollipops. Det här är war. Vi är at war. Så men en bra beslut som den ny regeringen kommer in. Men jag tror inte så enkelt som vi vill ha. Men vi får hoppas. Vi får se. Fairytales och lollipops och rainbows och allt vad som är. Men VIX också upp, även om det är från låga nivåer totalt sett. Så. Jag skulle säga, när vi kollar på VIX-index, när det var under 20, det betyder att det volatility market är väldigt ner. När vi kommer upp mot 24, 25, 26, det betyder att vi har en marknad som kan röra mellan 1,5-2,5%. Och jag säger så här, kolla på VIX-index, jag är lite chockad att det inte gått upp mer. But the volatility is there. I mean, you see the moves 2%, 1,5%. Det är ganska mycket. Så har koll på VIX-index, vi ser vad det är. Men nu är det fortfarande ganska okej. So it's not crazy yet. So Ja, och vi har ju sett sådana här spikar förr, så att det är inte första gången som det spikar upp. Som sagt. Jag tror många på marknaden har med sig det. Vi ska prata mer om historiken sen, men jag tror många vet att det brukar justeras upp och då har man inte handlat ner börsen så mycket. Vi gick emot en positiv öppning också. Ja, vi gjorde det i alla fall och det ser ut som att det är
relativt oförändrat än så länge som jag ser det. Däremot så ser vi ju då att Adtech, Lifco och EQT är i toppen medan Tele2, Telia och H&M ligger i botten. Så att ser vi så Elekta stärks ju 2%. Jag vet ni lyfter ju upp Elekta till exempel. Well, vi har haft shop om Elekta innan resultat igår och vad vi tycker om av Elekta, vi tycker om the new CEO. Vi tycker om att de har tagit hand om deras balance sheet, de har gjort sina besparingen, de har gjort deras cost cutting och nu har de deras nyaste produkten Evo som har fått godkännande i USA. Vi har sett bara några veckor av den planning for a quarter. Så om de kan sälja Evo bra, det ska vi ha koll på för att de har en window som jag säger till 6-7 månader innan variance produkt kommer ut. Just det. Så om de kan sälja Evo i USA då kan det vara, jag kan säga så här, det är svårt att säga Elekta stabilt, men marknaden tycker om den nya CEO, de har gjort besparingen, de har stor cash och de har deras nya produkt i USA. Och vi vet att det går bra i Europe och vi vet att det går bra i China. Så just nu jag tror du har ett stabilt bolag i Elekta, men du måste ha koll på Elekta. True. Och nästa medicinteknikbolag som faktiskt har rapporterat är ju Sectra och de rapporterar då för sin tredje kvartalsrapport där man har ett brutet räkenskapsår. Och vid första anblicken så ser det ut att överträffa analytikernas förväntningar. Orderingången växte 35% år över år samtidigt som omsättningen då växer med 5%, valutajusterat 16%. Men resultat och marginal minskar. Och tittar vi på aktien så är den just nu upp 11% och vd Torbjörn Kronander han upprepade vd-ordet att förskjutningar i produktleveranser inom Secure Communications tynger helåret och kommer inte kunna hämtas in förrän under nästa år. Det här har ju varit väldigt mycket kring AI, moln, säkerhet och det här Secure Communications och alltihop. Sectras Tiger Systems och allt vad de har. Är det här någonting som du ser som oroväckande när det går in i molnet? Om vi tittar på softwarebolagen idag, vi vet att AI is coming och det är så mycket oro på bolagen så Sector har verkligen underperformat, kanske casualty of war för dem. Men casual war för att de är ett softwarebolag och alla pratar om AI kommer ta över så de har blivit kanske lite för över, they're hammered. Så det är bra för dem vi ser dem är upp 10-11%. Men när ni pratar om security, det är någonting jag tycker bolagen måste vara bättre på. Och vi diskuterade lite innan cybersecurity, sådana grejer. Vi kommer se mer och mer för bolagen. Så, och sen jag sa att Sector gick ut och de köpte en AI-bolag just igår. Så att det är kanske bra för dem att de gör det. Så the market, vi får se. Vi har ingen täckning, så ingen analys, men jag tror de var casualty of just the software and the AI. So. Verkligen en darling som har handlats ner otroligt kraftigt. Ja, men den är ner typ 25% tror jag senaste. Spännande det här förvärvet tycker jag. Litauis bolag som gör just AI-baserade radiologitolkningar. Att man kan göra diagnos helt automatiskt nu. Vi får se vad det innebär för Sectra, men det är helt klart att man är inne på en väldigt het linje. Och sen har vi ju tyska flygjätten Lufthansa som förväntar sig att intäkterna och även rörelseresultatet tydligt kommer att öka under 2026. Men att dessa konflikter som pågår just nu i Mellanöstern gör det svårare att ge tydliga utsikter. Och ett högre oljepris brukar ju tendera att påverka flygbolagen negativt och aktien är ju ner runt 14% tror jag på en vecka. Vi har tyvärr inga avslut i Lufthansa då den handlas med delay. Men jag kan bara poängtera det. Jag tycker så fort som vi ser kriget, vi ser oljepriset gå upp, det är inte bra för flygbolagen. Vi ser amerikanska flygbolag som går ner och sen om jag ska vara ärlig, vem ska hoppa på en plan nu och skulle vilja flyga? Jag har vänner och till och med folk vi pratar med som är fast i Dubai, fast i Mellanöstern som kan inte ens komma hem. Så jag tror innan vi får den här run over, jag tror vara försiktig var man flyger och sen också vi ska verkligen ha koll på dem. Så det är kanske inte en bra tid att investera i de bolagen idag. Lufthansa gick i alla fall lite på offensiven. Man snackar ju om att Qatar Airways, Emirates har problem. De Mellanösternbaserade flygbolagen har det svårt. Då hoppas Lufthansa kunna ta fler långdistanslinjer, därav delvis den positiva prognosen. Så vi får se om de blir en relativ vinnare, men hela sektorn under väldigt, väldigt stor press just nu. Oilpriset är inte bra för dem. Nej. Absolut. Och inte kriget heller. Och så har vi även haft problem med Maersk. Maersk har ju pausat flera förbindelser som haft Mellanöstern-koppling och aktien är just nu ner 0,35 då. Well, du vet, the Strait of Hormuz är fortfarande blockerad så du kan inte ens få barrels ut och du kan inte ens pumpa oil idag. Så att it's a stop overallt. Så att vi ska, inte den bästa tid kanske. Däremot brukar ju Maersk som aktier, när de är upp
ett par 3% de senaste 5 dagarna. Det här leder ju också till högre priser och längre rutter, vilket kan vara gynnsamt för Maersk. Men det indikerar ju samtidigt att läget i Hormuzsundet och läget i geopolitiken är klart. Och sen du kan kolla på bolagen och jag kanske du har Maersk, du har priserna som går upp så mycket. Det kan vara bra som supplier, som man kanske en Alfa Laval. Det kan vara bra för dem levererar till industri. Så det finns winners and losers. De vi måste peka ut. Finns det något man kan säga på konsumentbolagen överlag? Jag tror att det är negativt. Jag tror människor blir oroliga och inte vill konsumera. Ja, I mean, inflation. Okay? Folk ska kanske dra in i plånboken. Så att dra in i plånboken, vi vill inte spendera och rörligheter. Uncertainty, folk tycker inte om. Men jag vet inte om vi har sett det än. Men om det här drar över några veckor, några dagar till, det får vi se om folk drar in. Vi har lite retail-rapporter faktiskt som vi kan prata om. Costco, King Kong, gjort som alltid överträffade marknadens förväntningar. Försäljningen ökar 9%. Men det handlar inte så mycket om hur den amerikanska konsumenten mår. Det handlar ju om ett bolag som är extremt välskött. I andra spektrat, både prismässigt och kvalitetsmässigt, Prada handlas ner 7% på Hongkongbörsen. Där har man en omstrukturering, man har köpt Versace och behöver möblera om, så det är också väldigt bolagsspecifikt. Men en sak jag ska nämna, glöm inte 1 April. Det är inte bara April Fool's Day. 1 April när du går och handlar på Ica eller Maxi eller vad du går och handlar, du får 5% billigare på allt du handlar. Vi får priserna ner. Så det är bra för oss, eller hur? Jag ska vänta shoppa inte på slutet shoppa 1 April. Inte äta 1 april. Spara in. Gå ner lite kilo. Ja. Men du är ju inne på, Joe, här att vi har oroat oss lite väl mycket kring de här attackerna och att de här dagarna som hur länge attackerna pågår faktiskt egentligen borde vara inne på sin sista dag i stort sett idag. Well, som vi säger, volatility in the market, om vi går historiskt sett, ska kanske normalisera sig idag. Men jag tror inte, speciellt när Trump pratade igår om regime change, det är någonting man ska ta hand av och jag tror man ska veta att det kanske kan dra ett lite till. Så att jag skulle inte, maybe it's different this time som vi brukar säga, men nej, the volatility is here och jag tror vi ska vara beredda för det. Du har tittat här på några tidigare konflikter. Jag antar att först tidigare Irakkrig finns med i de här graferna, men det är det här historiska mönstret som ger dig 67 dagars genomsnittet, eller hur? Exakt, och vi har olika, men kommer ihåg innan .com crash, market was already väldigt bearish, okay? Så det där, och sen vi gick upp och sen kom vi ner. Så att vi hade några dagars mellanrum och till och med 9/11, du vet, that was också the market direct up och sen ner. Så att the volatility is here, men historiskt sett det ska långa sig ner så vi kan hoppas på det. Men den här gången jag tror det kommer vara lite längre. Och sen i eftermiddag så kommer vi få någon form payroll-siffran. Är det någonting, hur ser förväntansbilden ut där? Well, ska vi se de här AI-effects egentligen? Ska vi se arbetslösheten går upp nu? Men alla pratar om det. Vi har sett det i några bolag, vi har sett det i US, att vi sa folk på SAR, vi kan ta bort lite folk, vi ser det varje dag. Så, men egentligen har inte hittat siffrorna än. Så vi har koll på arbetslösheten i US om det är 4,3% eller mer. Så det är väldigt viktigt att ha koll på det. Och sen har vi immigration, så vi får ha koll på det. Migrationsfrågan är väldigt intressant. Vi hade en jättestark siffra i januari, 130 000. Nu har vi förväntningar på 60 000 sysselsatta. Men vi kanske måste vänja oss vid en ny dynamik i USA eftersom man skickar ut människor, det kommer inte in nya invandrare. Så du kanske kan vara nöjd med 50-60 000 nya jobb. Det kanske räcker med en lägre siffra för att ha balans. En liten anekdot. Chicago Business Barometer för februari kom in väldigt, väldigt starkt. Okay. Det skulle kunna vara en indikator på att den här Big Beautiful Bill faktiskt har konjunktureffekt på USA och att vi får en lite starkare siffra än väntat. Vi får se om det blir en joker eller inte. Ja, absolut. För nu har vi fått den här bild igång, men det är ingen som tittar på det just nu. Nej, pratar inte om den. Turmoil in the world. Så att, men absolut, det makes sense. Och sen starkare ADP-siffror som kommer i onsdag, så att det kanske också är lite hopp för optimism. Exakt. Och kanske hoppfullt även i börslunch. Vad ska ni prata om? Extremt höga förväntningar. Det blir väl ännu mera risksnack. Vi försöker väl lite längre in i handelsdagen ta pulsen på veckans sista och kanske sentimentsmässigt avgörande lopp. Kalle Söderberg och Sebastian Hallenius kommer hit, så det kommer bli ett väldigt bra börslunch. Men en sak jag kan säga innan avslutet, med volatility finns det opportunity. Så när du ser saker och ting som går out of whack, det är bra för folk som är inläst att tjäna pengar. Så det är vi tittar på.
word is born. All right. Bra slutande. Ja, men stort tack Joe Tracy right, för att du good kom förbi morning. oss den här morgonen. Och som sagt, Börslunch 11.45, missa inte det. Och vi är tillbaka i Börsfrukost som vanligt på måndag morgon klockan 5:09. Hej så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.